Kikki Danielsson, 70, är en av Sveriges mest folkkära artister. Hon har i decennier bjudit fansen på odödliga schlagerklassiker och countryhits. I en stor intervju med Hemmets Journal har Danielsson berättat att hon genom hela karriären gått en kamp med sig själv. En kamp om att bevisa för sig själv att hon är älskad av andra, vilket lett till att hon ofta också har satt andra i första rummet, förklarar hon. I hela mitt liv har jag jobbat med att behovet att bli älskad. Ibland känner jag att jag nästan har förintat mig själv i försöken att ständigt vara till lags, säger Kikki Danielsson till Hemmets Journal. Men nu väljer Kikki att fokusera på sig själv, och i synnerhet sitt inre. På sociala medier berättar den folkkära stjärnan att hon är nyss hemkommen från en solresa till Puerto Rico som hon beskriver som härligare än någonsin. Kom hem till missarna idag, sen har vi legat i soffan och packat upp lite så och då. Mitt nya projekt, Hälsan först, startar imorgon, skriver Kikki Danielsson på Instagram. Efter hemkomsten berättar stjärnan med den säregna countryrösten att hon har en tandläkartid inbokad, och det av en särskild anledning. Tänderna håller på att vittra sönder på grund av för dålig salivbildning. Hög tid att ta sig tid för en helkroppsundersökning, och det inom det snaraste, skriver hon och fortsätter. Jag har nämligen drömmar om att få vara med ett tag till och göra roliga saker, men då ska jag vara något så när pigg och alert.